Hej! Grim Järnöd här på Change the Game. Jag står nere vid älven i Rådhusparken och ska berätta om det rörelserika stråket. Det är en ny aktivitet som vi ska prova under Change the Game-veckan, vecka 37. Som kommer innebära att vi sätter upp 10 inspirationskällor längs med promenadstråket här vid älven. Som kommer sitta med några 100 meters mellanrum hela vägen bort till parkområdet i Kvarnlunden. Och här kommer man kunna prova på olika typer av rörelseutmaningar och så kommer man att få olika meningsfulla tankeställare som man kan klura på. Enskilt för sig själv eller tillsammans med en kompis. Och det kommer finnas olika utmaningsnivåer också. Och de ser ut ungefär så här. Men de kommer vara mycket större och sitta på de här stolparna och på träd längs med vägen. Så då riktar man sin mobilkamera mot QR-koden som finns där och då så blir man skickad till en ny sida. Det här är första gången som vi provar att göra en sån här typ av aktivitet i offentliga miljöer och använda rörelserikedom som kompass när vi gör det. Så vi hoppas att ni vill komma ut och prova. Varmt välkomna! Förhoppningsvis så kommer ni lära er något nytt om er själva, om era kompisar som ni går med eller om miljön här längs med älven. Ha det gott så länge! Hej då!